Uppgift nummer 7. Markera i ett koordinatsystem det område som beskrivs av systemet. Så har vi, kan ta den första först. X plus y är lika med 5. Kan vi göra. Så har vi, om vi har x och y där då. När x är 0, då är det 5. När y är 0, då är det 5. Så 1, 2, 3, 4, 5. Och sen 1, 2, 3, 4, 5. Då har vi där och har vi där. Där är det med blå. Det skulle se ut så. Då pratar vi om mindre. Så pratar vi under linjen. Okej. Okay. Och nästa har vi x är lika med 2. Så x är lika med 2, så pratar vi om den här linjen. Och då pratar vi om större än, så pratar vi om höger om linjen. Mm. Vi gör det sen. Och sen har vi det nästa. Y är större än, eller lika med 0, så y är lika med 0. Så det ska vara den här linjen. Så vad pratar vi om nu? I er bok så det ska vara vit, men i min. Det ska vara kul. Den gula är det den som de vill att vi skulle leta efter. Okej? Okay? Men i er bok det ska vara vit.